Vad stor raketen blev. Ja, riktig bamse va? Jag hittade ett recept på internet. Det var rätt enkelt faktiskt. Man blandar alltså tesprit och gödningsmedel. Du vet vad den heter? Nej. Oklahoma City. Det låter bekant. Ja, de hade något fyrverkeri där för typ 10 år sedan. Kom, ska vi gå då? Hej! Hej, den där får du inte ta med. Den här, va? Ja. Ja, men det är min inhalator. Jag har astma. Den är väldigt stor. Ja, men jag har väldigt svår astma. Ja, du tar inte med en in i alla fall. Nej. Nej, då får vi fira av den på en gång då. Det blev nog inget. Nej, vad synd. Ja. Ja, ska vi gå in då? Ja, visst. Usch, Farona, du vet att jag inte tycker om när det smäller. Ja, men Carita, det är ju bara nyår en gång om året. Då ska det vara lite fyrverkeri. Fungerar inte att tända? Nej, den gör visst inte det. Titta där. Nu är du, Farona. Se här. Den lilla smällan kan hitta. Ja, det trodde man inte.